Och behöver eran hjälp för att förstå det här. För det rimmar annorlunda med hur jag tänker. Skriv gärna i kommentarerna sen. Väldigt många människor är överens om att det är inte målet i sig vi siktar på, utan det är resan mot målet som är själva målet, att få uppleva resan. Sen är det väldigt många som inte kommer igång med sin resa mot sitt mål. Och vissa av dem sätter en tidsgräns på målet för att de ska pressa sig själva att komma igång. Men min bild är då att då kommer du att jaga att hinna uppnå det här målet, prestationsmålet som det kan handla om, i tid. Och du kommer leta efter genvägar och du kommer skarva i processerna för att komma dit. Och då kommer du ju inte kunna njuta av resan. Jag säger så här, att om du har hittat någonting du vill uppnå, om inte du blir tillräckligt motiverad och inspirerad och driven av tanken på vem du kommer att bli och vara när du kommer dit, på grund av den resa du kommer tillåta dig att i lugn och ro gå igenom, så är det inte det du egentligen vill göra. Att sätta ett tidsmål enligt mig är att ta bort resan. Leta istället efter vad det är som du vill uppnå när du kommer fram och vad du vill ska hända på vägen. Vem vill du bli under din resa? Hur vill du känna när du kommer fram till målet? Det är vad jag tänker. Kan ni komma med någon förklaring för vad syftet egentligen kan vara med att sätta ett tidsmål som gynnar din process i utvecklingen?